Jonna Lundell är gravid, Joakim bekräftar stora lyckan, bebis i magen. Jonna Lundell är gravid. I ett ny YouTube-video från parets kanal bekräftar Joakim att Jonna har en bebis i magen. Joakim Jocke Lundell, 38, och hustrun Jonna Lundell, 30, har byggt upp ett riktigt imperium och är några av Sveriges absolut största profiler på sociala medier. Jocke och Jonna har varit gifta sedan 2016 och bara 2 år senare kom dottern Luna Bell, 5, till världen. De har även sonen Lionel, 3. Hent har tidigare rapporterat att Jonna slutat med preventivmedel och att de gärna välkomnar ett tredje barn till familjen snart. Och nu bekräftar familjen lyckan, Jonna är gravid igen. Jocke och Jonna bekräftar bebislyckan. I en video på deras YouTube-kanal Familjen Lundell presenterar de nyheten genom att låta Luna Bell titta på ett graviditetstest. Där säger hon att hon ser ett plus på stickan. Då tar familjen även in deras son Lionel och barnvakten Olivia Lindegren, 28, som vann vårsäsongen av Robinson 2024, och berättar nyheten. Vad kan det vara mamma har i magen? Frågar Jocke barnen. Bebisar, svarar Lionel. Ja, det är rätt Lionel. Mamma har en bebis i magen, svarar då Jocke. Jocke och Jonna förklarar sedan att det inte är säkert att det blir en bebis eftersom saker kan hända, men att det finns något i magen som kan bli det. Vad hade ni helst velat ha då? En lilla bror eller lilla syster? Frågar Jocke. Lilla syster, svarar Luna Bell, medan Lionel önskar en lillebror. Jonna berättar även om nyheten på sin Instagram. Sista pusselbiten 2025 skriver hon i ett inlägg. Jonna Lundell om gravidkampen. Jonna har tidigare varit öppen med att hon haft svårt att bli gravid. Hon har bland annat berättat att de hade sex i 5 år utan att hon fick ägglossning en enda gång. I podden Jocke och Jonna, sanningen måste fram, har hon nyligen berättat att hon inte använt skydd på ett bra tag. Men jag tror inte att jag har någon ägglossning. Jag hade ju inte det när vi försökte få barn innan, det kom vi fram till några år senare. Men då kom det ju igång och då blev vi ju gravida på första ägglossningen liksom. Sedan med Lionel hade jag ägglossning. I podcasten svarade hon också på frågan om hon och Joakim verkligen är redo för ett tredje barn. Ja, men alltså är man det någon gång. Men alltså, jag har ju alltid känt under graviditeten med Lionel att det här är inte min sista. Men jag tror verkligen att skulle jag få en till så är det min sista pusselbit. För jag känner, ja, jag skulle kunna vara nöjd med 2, men jag känner samtidigt att det är något som fattas. Om allt går som det ska kommer alltså den sista pusselbiten någon gång nästa år. Stort grattis Joakim och Jonna Lundell.